Hej och välkomna till Sundhult. Idag vill jag prata lite om den här boken som jag fick i veckan. Nu har jag den i min hand. Boken från Polyface Farm, Joel Salatins gård i USA, där han tillsammans med Chris Slaughtery har gjort en bok över alla de konstruktioner som den här lilla gården har. Eller ja, den är inte så liten om vi jämför med Sundhult, men liten jämfört med många andra stora gårdar. Och den här boken, Polyface Farm Designs, innehåller alla möjliga konstruktioner som de har på den här gården. Och det som är intressant är att det är polyface. Det betyder att de har flera olika verksamheter. De har äggläggningshönor, de har köttkycklingar, de har kor, de har massa olika verksamheter. Och då har de under många år beprövad konstruktion som fungerar jättebra. De har eget sågverk, så de sågar mycket konstruktionsvirke själva och så, och tänker hela tiden på att göra det ekonomiskt för en liten gård. Ska ju sägas att den här kanske inte alltid stämmer överens med de svenska förhållandena, eftersom det är i USA och det kan skilja lite på regler och hur man kan hålla djuren och så. Men det känns så bra att hålla den här i min hand nu. Jag beställde den någon gång i oktober, slutet på oktober tror jag, och sen väntade och väntade, och den dök upp i januari. När vi kom ner till postombudet då, så visade sig Postnords postombud att den var helt genomblöt, hela boken, så det var liksom inte lönt att plocka ut den, utan det var bara att skicka tillbaka den. Så har det nu kommit en gång till, nu i en torr version, men fortfarande också då signerad av Joel Salatin. Och boken, den innehåller som sagt var en hel del olika konstruktioner. Köttkycklingar, sådana här broiler pens och inte minst äggmobiler handlar den om. Med de amerikanska måtten då. Och ja, jag ser den här boken som en inspirationskälla för oss när vi ska bygga nya saker. Vi kommer nog att bygga en ny äggmobil under sommaren här. Så att vi har två äggmobiler. För att lättare kunna hantera olika flockar och så när det är dags för byta av flockar för äggläggningshönsen. Så då kan man ju hitta inspiration i en sån här bok med små detaljer och hur man kan bygga. Här finns ett avsnitt som kan vara intressant för oss eftersom vi har solskensfarmarna också, som handlar om att hantera boskap, nötboskap i den här boken. Hela den här gröna sektionen här, alla sidorna är indelade i olika färger, så den gröna sektionen handlar om nötkreatur, och så är det så färgkodat för olika, här grisar, här kaniner, här då kalkon, och här är vinterstall för olika, och här är en massa olika då. Och tittar man på bland annat här äggmobilen, så är det allting från att svetsa ett helt eget chassi till äggmobilen till att bygga hela den här äggmobilen. Så den här boken är ju, det ska bli riktigt spännande och verkligen titta på vad han har skrivit. Det är ordentligt i början här på varje avsnitt, så står det vilka verktyg som ska användas, vilka kaplister på alla detaljer som ska vara med, och sen är det steg för steg hur du bygger. Nu vet jag också att en av de stora inspirationskällorna för vår gård här i Sundhult, Richard Perkins, håller på att göra en bok om de konstruktioner han har på Richdale Farm uppe i Värmland. Och de är ju mer anpassade för de förhållanden vi har här i Sverige. Så jag ser fram emot, han sitter och jobbar med den just nu. Så förhoppningsvis så kanske den kommer under våren, så att vi hinner få lite hjälp och inspiration när vi ska bygga vår nästa äggmobil och andra konstruktioner. Men jag kan rekommendera den för någon som ska sätta igång och bygga lite. Så kan man säkert hitta detaljer och få idéer och sedan göra sin egen version av det som finns i den här boken och Richdales bok som kommer här sedan. Det är så mycket spännande. Det är ju ändå söndag idag, så jag tror jag sätter mig och så fikar jag lite
Och så bläddrar jag i den här boken och ser vad Joel Salatin kan ha för inspiration till oss när vi ska bygga våra grejer. Så länge till nästa video så säger vi hej hej från Sundhult.